Gurra, vad blev mer? Gurra! Det är inte så här fotboll att man måste gå tillbaka till halva. Så man kör på. Bra! Bra pass! Bra pass, Morris! Jättefint! Sitter den där som en strut i nätmaskerna. Bra killar. Fortsätt att trycka på. Få in pucken framför deras mål och han mörsar in den. Bra klippa! Mycket bra! Bra! Men han slår tufft ut. Titta på pucken, Filip!
Matteo. Där har han. Ja. Bra. Jag ska ner där. Okej. Var nästa bit då, som att det dricker för mycket så det bara skvallrar. Jag slutar på mitt bit. Vad gjorde hon då? Nej, kan du göra det? Jaha, ja, det är det. Ja! Ja, sätt fart bara. Men på kocken, om vi inte har någon fast. Hej, jag har sett oss jättemycket. Jag har med. Thank you.
Du har vatten? Ja, på huvudet också. Ansiktet! Bra killar! Jag tror att man får rätta. Oh. Titta vad mycket suttas. Bra mm. Mori! Kommer du att snöja? Jag har inte. Kom nu andra! Det där blir coolt om du lägger ut den skiten mot hunden. Bra fortsätt, kom igen! Tänk på det, när det går upp där. Bra Mori! En mål, så man kan ställa sig på mål. Så man kan hacka på det. Bra Mori! Drunknar du? Gick det? Ser ni vad bra det blir när ni åker skridskor som bara den? Jag fick rakt i näsan! Ja. Munnen bakar lite in den. Vilka? Jag fick rakt i näsan. Jag fick bara i näsan. Det kändes som att det sprutade i näsan. Åh fy! Det kommer vatten i min mun. Åh, oh, bort i näsan! Jag åkte! Fattar du? Bra pass! Mycket bra, Mori! Kom igen nu! Sätt dig ner. Ja. Här!
bra hem mot jobb där. Skjut lite när ni kommer upp med fart, alltså ni kan avlossa ett tidigare läge där. Så stucka på egen retur. Men igen, nu får vi fan som vakna lite här. Nu är vi helt stilla stående. Och så ska jag passa pucken, låt inte ni vänta på vårt mål. Det där jävla klubbjärnet som jag fått på. Alvars klubb alltså. 20 sekunder kvar! Ja, det är 10 sekunder kvar! Han tog liksom... Du måste möta på det här till fiken. Kom igen du, Värmdö! Skridskor nu! Aldrig upp, utan kör tills han blåser, då händer det bra grejer igen. Skitbra ju. Han hade den blå. Alltså jag fick ge dem den som... Nu är det jämt ut, eller hur? Jag är törstig! Jag med! Kom igen nu! Inte spruta i näsan. Nej. Bara munnen. Stod du och jag som ute! Inte på morgon! Det var jag som ute! Vad vill ni jaga? Och på! Och där nu! Måste ta på morgon! Härligt! Där ja! Igång! Kompass! Kör nu! Du åk skridskor nu! Släppa med nu! Bra! Ja, det är Fylle! Till här, kom! Låt dem inte komma till skottläge, då får du Gustav!
kommer in för matchen. Jag tar